Klockan är 1:30 på natten. Det är dags att laga lite nattpannkakor. Vi använder oss av följande idag: skinksnitzel, bakpulver, salt, vetemjöl, smör, plommon, tomater, frigående höns, nej men ägg, dinkelmjöl, mjölk, lite ost och socker för förtäring. Utrustning har vi en ringmaskin, 2 bunkar. Ska vi ha 1 deciliter vetemjöl, 2 deciliter dinkelmjöl. En tesked salt. Det har varit ett jävla vitt berg där, så jag får nog ta bort lite. Vart har vi nu mer? Just det, då ska vi ha i bakpulver. Ett kryllmått ska det vara. Det är ju ingenting, så vi tar en nypa. Fullkomligen lysande. Fuck. Mjölksträng, en tunn sten av mjölk orsakad av mjölkens ytspänning. Nu var tanken att vi ska vispa ner. Där, här i. Till där behöver vi en visp. Nu ska vi se här. Visp. Jag måste ha en visp efter sökes, efter trakta skrot, efter lyses en visp måste innehavas för att... En visp, Kalle, tack så mycket. Nu får enhandskocken stoppa kameran i munnen. Det här är jävligt bra träning för underarmen. Som jag absolut inte får tillräckligt av. När smeten fått en slät textur så är vi färdiga med ombedörningen och kan gå till äggen. Här ska vi ha 3 stycken ägg. Fuck, det här kommer gå åt skogen. Ja då. Helt lysande. Too good to be true. La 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 la. It's just too. Så kan man ju också göra. Men det funkade, inga skal. 0 skal, full pott. Vispa. Häll i 3 deciliter mjölk till. Den är ganska lös känner jag ändå. Jag tror vi ska ha lite mer mjöl. Känner mig som en äkta kock när jag höftar ihop receptet. Nu ska det stå i 30 minuter. Innan det är redo att stekas. Fortsättning följer nu på matlagningen. Den har stått i 30 minuter nu. Har tyvärr ingen stekspade. Ja, som ni kan se blev den första ganska misslyckad. Väldigt bränd, så vi sänker temperaturen. Sådär. Dags att riva lite ost också på pannkakorna så de blir lite mer fylliga. Helvete också. Jag måste hitta en stekspade någonstans. Stekspade. Kalle, kom igen nu. Ge mig en stekspade. Snälla någon. Stekspade. Nej. Nu får vi inte leta längre för. Nu är det dags för den där pannkakan. Den är bränd. Helvete också. Morr.
Hitta en stekspade. Oh, jag är så proffsig. Tack Frida för lånet. Motherfuck. Sådär ja. Fylligt. Majestätiskt berg av dinkelpannkakor med ost. Fan så kul. Sådär, nu är upplägget färdigt. Som ni kan se så har vi ju täckt pannkakorna i socker för att göra dem lite mer ätbara. Det är ju som sagt dinkelmjöl i också. Ju nyttigare desto äckligare, det vet ju alla. Sen har vi ju två skivor skinksnitzlar här som är dränkta i smör. Och överkryddade med salt. Jag glömde att ta... stänga det stora hålet helt enkelt. Jag tog det stora hålet och då blev det som det blev. Men jag tror det blir bra ändå. Och här har vi min massiva hög pannkakor som kommer räcka i ett antal dagar framöver. Och här har vi två stackars schnitzlar som fick en egen låda.